Nu ska vi ta upp rotationsvolymer kring y-axeln. Tänk oss följande. Ett område begränsas av kurvan y lika med f av x. Linjerna y lika med a och y lika med b samt y-axeln. Och det kan se ut på följande sätt. Här har vi vår kurva f av x och så har vi linjerna a och b. Här har vi y-axeln och här har vi ett område som vi då låter rotera. Området får rotera kring y-axeln och bildar en rotationsgrupp. Då tänker jag att det här området roterar då kring y-axeln. Och då kan vi få något som ser ut så här. Vi får då en rotationsgrupp och sen tänker vi oss att vi delar in den i smala, tunna, cirkulära skivor. Och skivmetoden ger då att rotationsgruppens volym blir att vi tar summan av pi gånger x i kvadrat gånger delta y, där x är cylinderns radie och delta y är cylinderns höjd. Eftersom vi delar in dem i cirkulära skivor så har vi den radie som går från y-axeln i det här fallet och ut till den här punkten och det blir då hur långt vi har gått i x-led. Och sen har vi höjden på den som är delta y. För att få ut volymen låter delta y gå mot 0 för den här summan, vilket kommer att övergå till en integral. När vi integrerar från a till b, pi multiplicerat med x i kvadrat och så integrerar vi avseende på y. Och pi är en konstant, vilket innebär att vi tar ut pi utanför integralen och får då från a till b och integrerar x i kvadrat med avseende på y. Så rotationskroppens volym kan beräknas med integralen pi multiplicerat med och så integrerar från a till b, x i kvadrat och så integrerar med avseende på y. Vi tar ett exempel på hur det här kan se ut. Vi har följande. Beräkna volymen av den rotationskropp som bildas när det markerade området roterar kring y-axeln. Så här har vi vårt område som ges av kurvan y lika med 3 minus 0,5 x i kvadrat. Och där får du rotera kring y-axeln. Så vi har y lika med 3 minus 0,5 x i kvadrat. Men vi vet att vi ska uttrycka x i form av y. Så vi får lösa ut x i kvadrat härifrån. Se till att få den term som håller x i kvadrat själv. Och sen multiplicera med 2 på båda leden och få att x i kvadrat lika med 6 minus 2y. Sätt in det i vår integral för att beräkna. Rotationsgruppen när vi roterar kring y. Så då har vi pi. Och så integrerar vi från 0 eftersom här har vi 0. Och sen här har vi då 3 eftersom vi ser att största värdet är ju 3. X i kvadrat är 6 minus 2y. Och det ska integreras med avseende på y. Och då har vi pi. Och så tar vi hittar en primitiv funktion. Ta term för term. Primitiv funktion till 6 är 6y med minus. Primitiv funktion till 2y blir y i kvadrat. Nedre gräns 0, övre gräns 3. Sätt in övre gräns respektive nedre gräns. Då har vi pi. Så har vi. Först så sätter vi in y som 3. Det blir 6 multiplicerat med 3. Det är 18. Och så är minus. Och sätter in y som 3. Tar i kvadrat. Det blir 9. Sätter en parentes. Klar med övre gränsen. Och tar minus. Och sen har vi då. Sätter in y som 0. 6 gånger 0 är 0. Minus och så tar vi 0 i kvadrat. Det blir också 0. Så 18 minus 9 är 9. Och sen är det minus 0. Och så multiplicerar vi med pi. Det blir 9 pi. Vilket innebär då att om vi svarar med tre värdesiffror så blir det 28,3 volymenheter. Så det är vårt svar. Volymen är 9 pi. Vilket vi kan avrunda till 28,3 volymenheter. Vi tar ett till exempel.
Kurvan y lika med e på x begränsar tillsammans med linjerna y lika med 5 x plus 1 och y lika med 5 ett område. Beräkna volymen av den rotationskropp som bildas då området får rotera kring y-axeln. Ta en bild på det hela. Så här har vi då på en kurva y är lika med e på x och här har vi då y lika med 5x plus 1. Och mellan dem har vi ett område som får rotera kring y-axeln och då ser vi att vi får en ihålig rotationskropp. Övre gräns är given, nedre gräns, ja det kan vi alltid kontrollera att det verkligen är 1. Då får vi ta ut skärningspunkten mellan e på x och 5x plus 1, vilket ger att x är lika med 0. Och x lika med 0 så ger det att y är lika med 1. Så då har vi nedre gräns och övre gräns. Sen måste vi bara skriva om de här två funktionerna. Så det var y är lika med e på x, vilket ger att x är lika med ln y, vilket innebär då att x i kvadrat är lika med ln y i kvadrat. Sen har vi att y är lika med 5x plus 1, vilket ger att x är lika med y minus 1 delat på 5. Och det här medför att x i kvadrat är lika med y minus 1 delat på 5 i kvadrat. Då får vi ställa upp två stycken integraler. Den första är då att vi integrerar från 1 till 5 på vår övre funktion sett ifrån y-axeln. Och sen tar vi minus och så integrerar vi på samma gränser och så vår undre funktion sätter y-axeln. Det här kommer vi då ge hela volymen och sen får vi dra bort hålets volym för att få den ihåliga rotationskroppens volym. Där kan vi då skriva som en integral. Det var pi och så tar vi från 1 till 5 och sen över funktionen sätter från y-axeln. Det är ln y i kvadrat minus och den undre funktionen sett till y-axeln. Och det integreras med avseende på y. Och här är en integral som vi inte kan lösa algebraiskt. Men då använder vi exempelvis en binräknares integralverktyg för att räkna ut värdet på den här integralen. Och gör vi det så blir det då ungefär 12,6 volymenheter. Så vårt svar är att volymen är 12,6 volymenheter för den ihåliga rotationskropp som bildas när området roterar kring y-axeln.